Herregud. Jäkla skit, alltså vad är klockan? Alltid en jäkla procedur. Gud, vad trångt alltså. Jag heter Carola och jag driver Revisionären. Vi är 11 anställda på den här redovisnings- och revisionsbyrån. Jag jobbar ju alldeles för mycket, fast jag älskar att delegera. Så vi måste ju anställa den 12:e och 13:e. Och här är ju du. Antingen en revisor som går och pratar med är du, eller också en redovisningskonsult och inte vilken som helst, utan den vassaste. Sök nu! Här är då vårt kontor, Revisionären. Vi har kontoret på Furunäsets företagsby. I ett gammalt mentalsjukhus, vilket vi tycker känns jävligt passande. Nu ska du få träffa dina kollegor. Henrik, tjejtjusaren med sambo. Katarina, triathlonnörden. Janne, vår enda 08. Välkommen ändå. Ann, klart snyggaste solbrännan. Erika, vår nyaste kalv på grönbete. Micke, kaxig men god och trevlig. Rosita, tuff på utsidan, mjuk på insidan. Therese, vill inte vara med på bild. Jessica, dansar på bordet när tillfälle ges. Lena, ni vet, i det lugnaste vatten. Och det här var då hela Revisionärens personalstyrka. Men snart blir vi fler när du dyker upp. Vad är klockan nu? 14:30. Nej, kafferasten! Så härligt att vara först alltså, det är ju första gången. Sök nu jobbet, jag tror du fattar om du är rätt person. Jag behöver ju dig nu, redan i september vill jag att du söker. Och alltså, jag struntar i ålder, kön och vilket land du är född i. Kom igen och sök!